Han är 18 år, 5-gångare, har extremnummer på 799, egenskaper på 823, totalt 806. En brutto 120 och första klass för 18 år. Ägare och viktare är Ann-Marie Röst, uppfödare Ragnhild Jonsdottir och far föddes från Flygemyri och ämnar de bästa ficklotigt. Hon var rektor och Traujari. Vi har också ett antal avkommor. Jag kan nämna först att Hanniban är på tävlingsbanan, men hans avkommor visar sig istället. 2011 placerade sig Linus avkommor som etta på landsmot i avflag. Etta i Danmark bland 5-åriga hingstar och 2 i Sverige bland 6-åriga skor. Den blåa